Anders Bagge. Hallå! Vet du vad? Nu blir det bakom kulisserna till årets Melodifestival parodier. Verkligen, vi har filmat lite allt möjligt från de olika stegen. När vi fixar kläder, skriver, hittar på dumheter. Ja, vi ska börja med när vi sitter vid datorn och kommer på idén till Jan Lundvik. Eller som vi kallar honom, Jan Rumpklipp. Det är klåda och svamp. Både klåda och svamp. Jan Rumpklipp. Med klåda. Jag tror jag blir sur på det här. Nej. Ändtarmsvamp. Klåda Änglavakt. Och... Ändtarmsvamp. Vad kan man ha det då? Kan man ha svamp i ändtarm. Söka på det. Vad är det för symptom? Nej men nej. Åh, det är så taskigt. Undvik, hundskit, munspik och klåda. Rumpskit. Tre parodier i en. Okej, nu har jag köpt lite grejer här. Jag köpte till exempel ett par brallor. Så jag tänkte Jan Lundvik ska ha. Men jag såg en bild och då är det så att han har ju lite söndriga byxor typ. Eller de är inte helt hela längst ner. Så då har jag tagit fram the magic scissor. Så jag klipper av här nu. Och jag kör på klassiskt ögonmått. Det får bli vad det blir. Jag tror att det blir bra. Wow! Så. Kommer alltid vara din. Måste fixa frisyren bara. Det här är det svåra med Jan Lundvik. Att vi vet inte hur hans frisyr ska vara riktigt. Jag hade en teori att man skulle kunna ha en sån här. Och så gräp man ut hår och sätter det på. Men jag vet inte om det är så smart. Eller så får det bli peruk bara. Måste lösa detta. Men nu är i alla fall Lundviks kläder klara. Jan Lundvik. Han hade gärna undvikit om jag hade sett hög frisyr. Göra, han ärrar ibland. Ärrar lite grann. Vi är inte smart att förstärka. Mögar inte Anders utan dig. Jag borde plocka upp dig efter sig. En tarmsvamp. Det är ett väldigt roligt ord. Hörrni, den här delen utav videon är ett samarbete med NordVPN. NordVPN är en VPN-tjänst. Det är väldigt listigt. Det är liksom ett sätt att få din dator att verka som att den står i ett annat land. Varför skulle man vilja det? Till exempel för att man kanske vill kolla på streamingtjänster. Det finns kanske filmer och serier i Tyskland, eller Albanien, eller Argentina som inte vi kan se i Sverige. Det är bara att öppna kartan och klicka runt här vart man vill i världen och så ansluts man på bara någon sekund. Ett klick. Connecting to... Nu är jag i Indien. Jag har alltid velat komma till Indien. Va? Nej, men det här är ju bra då, för att man kan komma åt till exempel innehåll på andra länders streamingtjänster. Mm. Du kan se på svenska streamingtjänster fast att du är utomlands, till exempel i Danmark. Om man är i Danmark så kan man då klicka i sig, jag är i Sverige, och då får man tillgång till Mello eller andra program som man kanske gillar. Om man till exempel klickar in sig på att man då är i Tyskland, då får man tysk reklam. På YouTube. Ja. Det är väldigt roligt. Ja, nej, men jag tycker verkligen att ni ska kolla in det här NordVPN. Det är jättegrymt. Både jag och Emil använder det. Du kan välja på 5200 servrar i 60 länder. Kan du nämna 60 länder? Det känns nästan som att ha ett pendelkort där man har tillgång till hela världen. Fast bara med ett litet klick. Dessutom surfar man lite säkrare med en sån här VPN-tunnel. Just det. Man skyddar sig, det blir svårare för hackers och olika typer av intrång. Hackers, vad är det för uttal? Hackers. Hackers. Så säger man i Uddevalla. Sådana här DDoS-attacker som man kan få bredbandsstrypning från operatören. Sånt slipper man. Nu åker jag till United Kingdom. Ja, så prova detta. Vi har självklart fixat rabattkod. Just det, rabatt. Norbergs. Ja, så använd den och ni kommer vara jättenöjda. Och trygga och ha jätteroligt innehåll på nätet. Prova det, 30 dagars pengarna tillbaka garanti om man inte är nöjd. Och de kommer vara nöjda. Tack så mycket NordVPN. Nu fortsätter det här Melloparodiklippet. Det gör det. Treos skummar till. Nu har vi kommit fram till den delen av parodierna som jag tycker är kanske roligast av allt. Jag ska köpa kläderna nu. Men Theos typ, han har ju blått. Han har väst. Det känns som att det är jättesvårt att hitta. Så jag brukar alltid gå till liksom second hand butiker och kolla först. Men det här blir dyrt. Nu är det så här. Egentligen är det lite mer lila ton på hans grejer. Men det var det här som blev. Nu har jag köpt en sån här för han har en väst på sig. Och jag tror att jag bara ska klippa av armarna liksom så här. Frågan är det bara... Det kanske blir jättekaosigt nu. Mer rakt upp tror jag. Rakt upp va? Nej!
Det här är ju lite... Vi måste nog ganska snart hitta tejp. Vad sjukt. Kaos direkt. Måste tejpa igen. Det har vi blå tejp. Titta på er. Nej, vad är detta? Oh. Jag har råkat tejpa upp den. Här har vi kanonat. Här är blå tejp. Jag tejpar igen det här. Det kommer ju se ganska bra, tror jag. Perfekt. Det blir bra. Ajo! Allt jobbet att spela in de här som är lite mycket dans. Vi hade ju corona hela bunten. Så det gör inte saken bättre. Alla har nu kommit tillbaka friska från coronan. Nej, Fabian, corona. Du har en lapp bak till bara. Alltså, så ska han göra det? Folk får kommentera det. Skummar till, sätter sällan över. I smala nätna rör med smarta lock som täpper till. Boink, treo! Schablank! Oj, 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 oj. Schaflaff! Schabong, bang, bang. Schupong. Bubbla till! Bubbla till! Bubbla till! Grottna. Ja, det var det. Linselock, riktigt fult. Lancelot. Jag tycker det låter, om man rubbar på Lancelot, linselock, tandkrämslock, bamsekorv, lammkotlett, slemmig, att han är fet i håret. Tandkrämslock trycker ut, bamsekorv, stor och mjuk. Lammkotlett, döda djur. Nej, nej. Han är ju lite semesterklädd i kortarmad skjorta. Lansarott. Lasarett. Istället för en gitarr skulle han kunna ha en kamera runt halsen. Hallå ni, nu är det onsdag och nu ska vi spela in idag. Det är första bandningen. Jag har haft corona som sagt. Jag har varit instängd i 6 dagar. Och som ni ser så är jag utklädd till Lance Hedman. Det sjuka att det här är hippt nu. Vi ses i studion. Nu är utklädd till Lancelot, eller som han heter, Linslock. Och hur ser han ut? Jo, han ser ut precis så här. Men istället för en gitarr så har han någon kamera runt halsen. Fabian hjälper till då. Du har ju verkligen också mitt ben. Ja, har exakt. Har en hund också. Hunden! Offen! Offen! Han hjälper till jättemycket. Det är han som har filmat alltihop. Nu ska vi då köra första taken på Mellopadiet. Kameran i min hand, jag fotar fina hus. Hur går han iväg? Från... Färdig. Fanders Bagge. Bygger bo som djuren gör. Nämen. Berätta vad du tänker här med. Jo, men här var en tanke då. Anders Bagges nummer är fullt av djur och han älskar djur, det vet vi ju. Så då funderar vi på att det skulle vara, ja men kanske då Anders Ägge. Och då att han är liten, ja, en liten, att han bor helt här uppe i trädet då. Där sitter Anders Ägge och sjunger. Han klär ju som ägg. Ja, men han måste ju. Anders Häger. Nej. Jo, det har du. Anders Bagge. Ingen har väl missat att han var med. Men. Vad har du hittat? Vad är det? Anders Duck Nose. Ja. Nej, det var dåligt. Nu var vi inne på Bagge ju. Det känns som att den, jag tycker att det där blir nästan för mörkt. Där har vi allt. Men man kan också, så skulle man kunna gå på det här också. En liten soul patch här. Ja. Som man faktiskt har. Eller så tar vi den här jag och tror, klipper jag den. Tror det går att klippa i den. Och sen så kör vi den. Kolla framför ansiktet och se om det ser ut som Bagge då. Bagge? Gör. Lite mer splatter. Du ska komma ner på en trä. Det är bra. Oh. Lite ner med handen, säger jag. Han är ingen perspektiv. Man ser lite tröja. Det ser man lite tröja. Man kan ju bara flippa den för det. Titta ner. Ja, det är just det, gubben. Mm. Nej, men då är det här blir kanonbra. Ja, det är kanon. Grönkuliga Jacobs. Huvudkuliga. Godispåsen är full med finska. Full med finska, eller full av? Full av är ju egentligen bättre. Full av, okej, ja. Full med finska, vet du kuljas. Ut och klet i tåget, himla. Ut och klet i tåget och grann. Grön och grann. Så grön och grann från Finland. Saltpingvin. Jättebra. Saltpingvin är det mängd du har. Jag köpte kryssning. Ja, jättebra. Sömniga manners, en vanlig ballad. Vad heter hon? Något brittiskt. Ja, just det, Samira Victor. Samira. En vanlig ballad. Jag tycker att man kör exakt samma sak. En vanlig ballad. Ja. Här har vi en låda. Knas står det på den. Då vet man att, okej, det är knas. Här har vi allt vansinnigt som man inte ska ha hemma, till exempel. En sån.
Jag tänker att hon har guld för att hon måste kunna göra något av den här. Nej, men hänga någonting här. Men här har jag knaslådan. Kommentera ifall ni också har en knaslåda hemma. Får städa nu. Är det fortsatt? Jajamän. Nej, det är ju en riktig. Nej, hon liknar inte dig på många sätt. Något sätt. Ja, men jag jobbar på. Jag ja. Står här och leker utklädning. Hej allihopa! Nu är jag. Samira. Hon ser ju faktiskt exakt ut så här. Hon ser typ ut så här. Hon sitter och... Nollyballon! Trist nummer! Nollyballon! Det är kul att spela här. 1, 2, 3, 4. Det är väldigt konstigt, för när vi pratar om det här nu så har vi inte kommit speciellt långt. Nej. Men när ni ser det här så har ju allting hänt. Ja. Vi har gjort allting. Ni har det på ett sätt bättre än vi, för vi har alltid jobbiga framför oss. Hallå! Hallå! Ränta på räntamannen! Räntaman, hej då! Vänta på detta! Vi sitter nu inne i Emils lilla rum och vi ska ta kontakt med vår vän Alexander Edström som har jobbat med oss från början, tror jag. Var ska vi se hur han ser ut? Har vi en bild på han? Kanske. Du. Nej, det är inte just han, men det är en... Ja, när vi ska ta kontakt med honom så ska han få hjälpa oss att göra de här, typ med rymdskeppet åker, landa på Mars och allt det här. För det, han är expert. Hej, jag heter Alexander och jag har gjort animationer i årets Melodifestivalen parodi. Det är för nionde året i rad som jag får vara med, vilket jag tycker är jättekul. I år så hade jag ansvar för intro. Outro. Och alla gånger som man ser Oscar Sia i bild. Nej, jag menar börjar! Ah! Och just Oscar Sia var lite kul eftersom att det skulle gå mer och mer fel för honom i parodin. Så då lade jag till ett litet reglage i animationsprogrammet som bara gjorde att hans ögonbryn åkte inåt och vinklades uppåt för att han skulle se mer och mer ledsen och ångestdrabbad ut. Om man ser videon P&P där han dyker upp så kan man se att han blir mer och mer ångestladdad för varje gång som man ser honom. Och det tyckte jag var en liten kul detalj att lägga till. Lång film och bra film. Det är en haj och en båt. Men när en haj dyker upp. Alltså det är bilder på hajen bara. Ja, det funkar väl. Tänk att bli haj så här. De är på båten. Riktig halen. Tänker du kalla hajen på? Det är liksom det minsta bekymret att han är en hal karaktär. Han ska bita av en! Häven av en! Som en fluga. Simma som att du flyr från någonting. Det var en dum bild att gå till. Du dansar så. Ja. Tar, men måste ju tömmas ibland. Bicycle och sätten. Browsing collection, bicycle och sätten. Face the crowd. Hallå gänget, Robin Ahlund här. Det är jag som gör musiken till Melloparodierna och har gjort det senaste 5 åren faktiskt. Jag sitter här i min studio tillsammans med bröderna Norberg och helt enkelt lyssnar på Mellolåtarna. I det här fallet sitter jag och jobbar med Bluffin med Leamo. Försöker helt enkelt identifiera vad det är för instrument som de använder och hur det låter och återskapa låten så nära jag kan helt enkelt. Så till exempel här så har vi en gitarr som egentligen är med i nästan hela låten. Och så ska jag försöka hitta likadant gitarrljud. Sådär. Och sen så bygger jag en likadan låt helt enkelt som Bluffin. Så lik originalet som möjligt. Och sen kommer Danne in och sjunger in i det här fallet hajen. Jag kan Bluffin. De ser en haj.
Och det är så det går till. Kul att ni tittar på parodierna och ja, för alla visningar och spelningar genom åren. Ha det bra nu. Tja! Flytt kartong och följ i den. Flytt kakembo. Flytt kakembo. Flytt kartonger. Flytt kartong. Och så står det i kartonger. Hon står i flytt kartong. Flytt kartong. Vi ska nu ta oss till myrorna som ligger här borta. För nu har vi löst den här skäggproblematiken. Nu är det bara en, jag tror det bara en klänning kvar nu. Det är dansarna hos Flytt kartong. Stämmer det då? Fanstretch. Vad kostar det? Han har ju på den påsen sån. Jag brukar köra underbett på alla mina karaktärer. Jag ska inte göra det på den här, har jag tänkt. Man vet aldrig, det kanske blir underbett ändå. Det kommer ju gärna fram. Ska jag hålla i det? I benen? Okej, det är det. Okej. Linda Salming, fräfrukt mätskall. Trött på tajta jeans. Här en apelsin. Ja, Morville, hon ser ut som en apelsin. Hon ser ut som vad heter han, Börje Salming när han var apelsin. Och min målbild är att en apelsin. Hör mig nu. Börje, det är samma sak som Börje ju. Jag är Börje stuk. Hallå inget. Jag vill bara visa min otroligt vackra klänning. Det roligt när jag köpte den här så jag köpte det bara från minnet. Jag tänkte bara ungefär något sånt här. Hon har en tröja. Det är absolut inte så här hon ser ut. Det här slappas jag varit med om. Det här är då Linda Bengtzing som då drömmer om att bli Linda Salming. Aj, bara huvudet ska synas. Ja, just det. Ja, just det. Ja, det är perfekt. Ja. Jag tänkte vara så glad en gång. Ja, men... Lite coolare liksom. Ja. Coolare liksom. Ska du inte göra apelsindansen bara? SL Mistogski. Nästa vagn. Lisa Kowboyski. Hon har cowboyhatt och boots ju. Men är det de på en tunnelbanestation där? Ja, det är de kanske. Ja, det är de ju. Ser du inte? Jo, det är de. SL Miskowski. SL prislista. Hon spänger in. Ja, men nästan han. Bäst du kan. Bäst du kan. Men du, bäst du kan. Nästan han är ju snitt. Nästan han. Hej på er. Nu är jag SL Miskowski heter hon. Lisa Miskowski, SL Miskowski. Och jag vet inte så mycket att bråka om. Hon ska bli påkörd den här tjejen. Med all rätt känner jag när jag ser hur hon ser ut. Så hur blir jag påkörd då liksom? Jag hann inte fram, fast jag sprang. Fast jag sprang. Där börjar bakom klistret. Ja, det räcker. Det är ingen som ser det. Jag är trummisen. Det har varit flyga egentligen. Jag tänkte att du flyger ditåt. Jag blir på... Wow. Ja. Ja. Det här ser ju exakt ut som en karaktär som var med i Mad-tidningar. Det kommer ni ihåg. Det är en tidning från typ... Som kom på 60-talet eller någonting. Jag ska visa en bild. Alla ser ut här. Hon reagerar på att hon flög iväg. Det blir jättebra. Jag är jättestolt över den här karaktären. Okej. Okay. Ja. Ja, det är verkligen en nidbild av någonting. Nej. Detta flyger skett. Det känns bra detta nu. I Melodifestet bara fattar det. Danne Stuvad, snabbmakaron. I Dannes nummer så finns det en tjej som spelar raggadaggadaggadagga på magen. Och nu har jag återskapat den. Jag har målat en kartong. Jag ser nu att den är fruktansvärt stor. Men det kanske är kul. Den kan vara enorm. Sticker ut så här. Som har varit gulligt litet djur. Och kastar den bakåt. Och nu kvävs han.
Hjälp honom. Varsågod. Klia på röven eller någonting. Åh, hej. Fruktansvärt slappt. Melodi nummer 12, Renjori, Festella. Nej. Hej, nu får du vara bra. Vänta. Nu sker det. Okej, veckor av slit, tårar hit och dit. Nu trycker jag på 1. Tryck nu. 2. 3. Oh! Jaha! Det var det. Så var det klippet. Hoppas att ni har hängt med på resan och tyckte det var kul. Det är ju ganska mycket jobb och ganska många steg med de här parodierna som man kanske inte tänker på. Nej, och som vi själva glömmer bort inför varje år. Just det, det är så här många steg. Exakt. Kom ihåg att ladda ner NordVPN och använda vår rabattkod. Just det. Och dessutom så tycker jag att ni ska kommentera vad ni tycker att vi ska göra nästa år när det är 10-årsjubileum. Ja, alla idéer är välkomna. Skriv ner det. Ha det gött! Hej då!